det var i den här vevan faktiskt. Det var samma dag som vi släppte den här. Vi skrev kontrakt och så skulle vi släppa den här och skulle gå ut och festa. Och då blev det våld mot tjänsteman och fängelsedom. Typ. Ja. Vad var det som hände då? Det som hände var att vi skulle gå ut på en klubb och då kom vi inte in. Och då... på East, och då gick vi upp vid Kungsgatan upp och då kom polisen och stoppade oss och sa någon polis så här, nu drar storyn snabbt liksom, men så här, eller svartskalle typ, jag bara, vad säger du? Jävla svartskalle, ska vara tyst. Och på den tiden så hade jag ju boxats lite och så här och var ganska full faktiskt och bara, vad säger du? Säg inte svartskalle, bara, du ska vara tyst, jävla svartskalle. Jag bara, säger du svartskalle en gång till så kommer du få en box. Han bara, du ska vara tyst, jävla svartskalle. Och jag bara, bam! Slå polisen typ. Och då hoppar den andra polisen, bam! Och sen brottar de ner mig. Och det blir först Norrmalmshäktet och sen blev det fängelse. Och då satt jag i Astunastalten.